Så där, då har klockan slagit 18.00 och jag hälsar er välkomna till den här lilla föreläsningen som vi ska ha ikväll som heter Tugget i omklädningsrummet. Hampus Ulfsöf heter jag och arbetar på Värmlands fotbollsförbund med spelarutbildning. Jag tänkte dra lite förhållningsregler. Ni har ju varit med sedan förut, många av er, så att ni känner igen det här att vi har mikrofonerna avstängda. Vi har inte kameran på. Och är det så att vi har några frågor eller funderingar så skriver vi dem i chatten. Jag kommer ha stenkoll på den under kvällen här. Och så för jag fram de frågorna som ni eventuellt har till våra deltagare och föreläsare här. Vi kan rulla till nästa bild där, Love. Vi hade tänkt så här kvällens upplägg att vi kommer att köra ungefär 30-40 minuter och sen så kör vi ett litet break. Där får ni en liten rörelsepaus och röra på er och få ny energi. Och de som kommer ta er med på den här spännande rundturen här nu då och prata om tugget i omklädningsrummet, det är Love som kommer ifrån RFC SU, Södermanland. Vi skulle haft med Marcus Danielsson också, tyvärr, men det är så att han är ju på landslagssamling och förbereder sig för EM. Och de har träning här nu under eftermiddagen, kvällen. Så att han kan tyvärr inte vara med. Men vi har, icke så lite, så har vi med David Fällman och Julia Karlenäs. Med det sagt så kommer jag lämna över till Love som kommer hålla i hela den här föreläsningen och presentationen. Så varsågod Love, den digitala scenen är din. Ska vi se om Love är med? Yes! Nu, kanon! Ja, jättebra att ha ljudet på, så här klassiker. Varmt välkomna alla deltagare till ikväll, kan vi också passa på att säga då. Vi kör en och en halv timme med en liten paus i mitten. Hampus, visst håller du koll på chatten ifall någon har frågor? Jajamän, jag har stenkoll där. Super, så undrar ni någonting eller vill lägga in en fråga under kvällen, så skriv den i chatten så lyfter vi in den så fort vi kan. Och passa på att göra det, det är min uppmaning, för vi har ju eminenta gäster ikväll som verkligen har saker att dela med sig av om kvällens ämne och om fotboll och om träning och om människan. För det är lite grann ett ämne ikväll som handlar om, som går lite utanför vad vi kanske brukar prata om, men som är väldigt, väldigt viktigt. Vi har ju döpt föreläsningen till Tugget i omklädningsrummet, och det står för den miljö som vi kanske har i laget, sättet vi behandlar varandra på, hur vi pratar med varandra och vad det får för betydelse för hur vi spelar, hur vi tränar och hur vi matchar ihop. Så att vår tanke är att om vi, nu är det någon som har tagit kontrollen här och börjat presentera. Om vi skulle, nu försvann hela bildspelet. Hampus, är det du som mixtrar med? Nej, jag mixtrar inte med något. Men gör så att du tar upp bildspelet igen, Love, och så klickar du på det där ögat där så att inte de kan ta kontrollen över presentationen. Och klicka sig fram i den, tror jag du har en ruta där förhoppningsvis. Så där, är det okej nu? Den har kommit upp här för mig nu i alla fall, så jag ser den. Men du är på första sidan där nu, men nu är den framme. Ja, men jättebra. Jo, vi ska prata om lite andra frågor än det vi kanske brukar prata om. Så en första fundering som jag vill att ni som lyssnar ska ta med, det är om ni skulle våga lägga straffen. Och vilken straff pratar vi om då? Föreställ er att ni kanske ert eget lag har hamnat i en avgörande final, eller att ni i framtiden
spelar i en större final, antingen i en Champions League-final, en VM-final, en EM-final. Och den straffen kan bli avgörande. Och jag tror att det är lätt att sitta och titta på tvn här och lyssna på föreläsningen och tänka, ja, men jag skulle lätt ta den. Jag skulle absolut lägga den. Jag är jättesäker. Men om man då tittar på historien så har ju även stora stjärnor, stora fotbollsstjärnor, sådana som man tänker ju massor av mål, gått fram och missat straffen. Fast de sätter 50 av 50 på träning. Så när det är andra tankar som kliver in så blir det annorlunda. Tänk om jag missar. Och när den tanken slår in i huvudet, då är det lite svårt att komma undan. Så de här rösterna, och vi pratar om pratet i omklädningsrummet, de handlar också väldigt mycket om pratet man har i huvudet med sig själv. Och det kommer vi få veta mycket mer om idag. För ni tränar hårt, ni har mål och ni tänker att ni gör ert bästa och att ni är ert bästa och att ni vill bli ert bästa så bra ni kan. Och tänk om det var så att vissa saker som ni kunde göra som ni inte ens har tänkt på faktiskt kan göra det där annorlunda. Faktiskt kan göra att ni blir ännu bättre. Att ni blir den som vet att ni inte kommer att missa straffen om ni tar den. Och det är inte mental träning vi pratar om nu. Det kan innebära mental träning som ni kommer att få höra. Men framförallt så samtalet och hur vi mår, hur vi tar hand om varandra, hur vi pratar om varandra är det som kommer att vara centralt. Ni brukar ju höra den här. Det är viktigt att träna, men det är också viktigt att äta rätt och vila och sova. Det är en triangel som alla som idrottar har hört talas om och som alla tränare pratar om och säkert föräldrar. Så det är inga konstigheter för er. Och vad man tänker är att det är det som är viktigt för resultat. Och det här är en triangel som återkommer för att man ska påminna om att man inte bara kan träna, träna, träna utan hitta en balans i livet. Med träning, liksom när vi pratar om träning så pratar vi ju kondition, vi pratar styrka, vi pratar rörlighet. Vi pratar också skott, nickar, passar, vi pratar teknik och dribblingar, vi pratar spelförståelse. Så att det är mycket som är i begreppet träna. När vi pratar om vila och sova så pratar vi liksom om återhämtning för att liksom orka mer. Och det är inte bara egentligen, återhämtning är inte bara att vara stilla och sova, utan det är även hänga med kompisar kan betyda jättemycket. Att man gör en annan sport, man kanske satsar på fotboll, men en gång i veckan går man och spelar tennis med kompisarna bara för att det är roligt. Och det kan vara återhämtning och vila också för huvudet, för att slippa pressen ibland. Så att det finns att hålla på med någon annan idrott kan vara en jättebra återhämtning. Andra aktiviteter, man kanske tycker om att spela gitarr, eller lite senare idag så kanske vi har ett annat exempel på vad ett fotbollslag har gjort tillsammans som en annan aktivitet. Så om ni håller till godo med det bara, men vilket också kan vara återhämtning. Så att det finns massor, hänga med familjen, vara ensam om man behöver det. Också kan vara en fantastiskt viktig återhämtning. Läsa. Jag tror att ni kommer att vara lite mer om att läsa också kan vara återhämtning. Spela tv-spel är det många som tycker om att göra. Där finns det ju risk att det tar över. Men så länge det är begränsat och man använder det för att vila från träningen så tror jag att det kan vara alldeles perfekt att passa på. Både återhämta sig och lära sig lite nya finter genom att vara någon duktig spelare på FIFA. Dagsljus ska man inte heller glömma bort. Någonting som alla vuxna tjatar om. Att passa på att vara ute i solen. Viktig D-vitamin, viktig energi. Också bra för återhämtningen. Så att det finns ju mycket annat som träna, äta, vila och sova handlar om. Och idag kommer det kanske vara... Ja just det, förlåt. Äta också. Allsidigt. Få i sig vätska. Äta vid rätt tidpunkter såklart. Äta i lugn och ro. Men det jag skulle säga är att idag så kommer det handla om att må bra. Hur vi mår bra tillsammans. Och att det ser vi som kanske det absolut viktigaste för att orka länge och för att kunna bli så bra som möjligt. Och mående är ju inte himla lätt att styra. Det är inte så lätt som att man säger tänk positivt och så funkar det. Utan det är en massa olika saker som påverkar hur vi mår. Och vi kan inte alltid må bra. Men då är det viktigt när vi inte mår bra. Vad ska vi göra då? Och hur kan vi liksom, hur förhåller vi oss till varandra i laget? För att ta sig igenom de stunderna.
En sak för er del som lyssnar, det är att planera så skolan funkar. Och även om man tycker så här, men skolan är inte så viktig, så är det så här att om man hamnar efter i skolan, då kanske man måste sitta kvar på lektionen och göra någonting. Och då kanske det inte funkar att gå på träningen. Eller att man är stressad för att man måste göra om ett prov och inte få något betyg. Och då kanske man inte kan vara fokuserad på träningen. Så det är viktigt att se till att skolan funkar så att man inte liksom hamnar i ett läge där ingenting går bra. Kompisar i laget, också viktigt för att må bra. Att jag känner att det finns någon där som lyssnar på mig och som jag kan lyssna på. Någon eller alla. Att jag vågar vara mig själv, vilket kommer vara en central del idag också. Att jag vågar fråga om jag undrar någonting, så att jag inte håller massa funderingar inom mig, utan att det faktiskt jag kan gå till tränaren eller lagkamraten eller den assisterande tränaren eller materialaren och ställa de frågor jag har. För det kan bli väldigt instängt om jag inte vet vem jag ska vända mig till när jag känner någonting eller undrar något. Att jag vågar tycka. Jag är inte rädd för att någon ska skratta åt mig, utan jag säger det jag tycker, jag säger det jag känner, och vi har det klimatet gentemot varandra. Att jag vågar misslyckas. Jag tror att de flesta som är framgångsrika, det kanske vi också får svar på idag, skulle säga att våga misslyckas är också en del av att lyckas. Det är inte bara något som kommer längs vägen, utan det är en nödvändighet att misslyckas ibland. Och det är ingenting negativt i det stora hela. Våga göra mitt bästa. Och det hänger ihop med att våga misslyckas, som vi ska få se. Om jag inte vågar misslyckas, då kan jag inte lyckas, skulle jag säga. Och det här kan man se på personer som kanske skämtar mycket för att dölja att de egentligen är nervösa. Man vågar inte misslyckas, och man skapar en miljö där man håller på och skämtar hela tiden för att hålla den där läskiga bortom sig. Jag kanske säger dumma saker för att inte visa mig svag. Jag kanske skäller på mina lagkamrater för att inte ta på mig skulden om vi har förlorat. Jag kanske säger det var dina dåliga passningar eller dina dåliga mottagningar. Så att jag inte själv erkänner för mig själv att jag själv också hade kunnat göra någonting bättre. Jag kanske blir arg på domaren för att inte visa att jag gjorde fel. När jag har brusat upp och fått ett gult kort. Och så skäms jag inför lagkamraterna. Då skäller jag på domaren så att ingen ska fatta att det var faktiskt jag som gick över gränsen. Jag kanske säger fula ord för att passa in i laget. Jag kanske tror att det förväntas att jag ska vara ball och säga svära och vara cool inför tränaren eller någonting. Det är jättevanligt när man känner längst innerst inne att man inte riktigt vågar misslyckas. Då skapar man alla de här attityderna runt om. Och jag kanske till och med börjar reta andra för att inte bli retad själv. Ibland kanske man inte ens vet varför man har varit dum mot någon förrän 30 år senare när man tänker tillbaka och bara säger att jag var rädd för att bli retad. Det var därför jag kunde vara så dum. Ibland vet man inte ens om det, så det är bra att fundera på det här på egen hand och i laget. Hur vi är och hur vi pratar. Precis, jag kanske inte har förstått att mitt beteende förstör för laget. Om jag går runt och har alla de här beteendena så kanske inte jag vet att de andra känner sig otrygga av det. Jag kanske inte vet hur de mår och hur det landar. Allting som jag gör får konsekvenser. Och om jag vill att mitt lag ska bli bra, då måste jag göra bra saker. Jag måste stötta och peppa de andra i laget. När jag har pratat med fotbollslag och hockeylag och handbollslag i eran ålder ungefär, och jag har varit ute ganska många gånger, så brukar jag fråga dem ifall de har hört ordet fitta på en fotbollsplan. Och nästan alla räcker upp handen. Sen brukar jag fråga dem om någon av dem har sagt ordet fitta på en fotbollsplan. Och nästan, eller några färre räcker upp handen. Och sen frågar jag om de har blivit kallade för det. Och då är det några som räcker upp handen. Och sen frågar jag vad fitta har med fotboll att göra. Och hittills har jag inte kunnat få ett enda bra svar. Ingen har kunnat berätta för mig varför man använder ordet fitta på en fotbollsplan. Någonsin. Ingen bra förklaring i alla fall. Samma sak med ordet bögjävel, som man också kan höra. Och en massa andra ord som inte har någonting med fotboll att göra överhuvudtaget. Men ändå säger man det och kallar varandra det. Och det enda som jag kan säga med säkerhet om de orden, det är att de kommer att skapa en lite
större sannolikhet eller risk att vi känner oss otrygga. Jag kanske skrattar om någon kallar mig det, men innerst inne vill inte jag bli kallad för något av de sakerna. Och då kanske jag börjar kalla andra för det och de känner samma sak. Ingen vill bli kallad för det. Även om ni tror att det är på skoj. Det är inte roligt och det skapar en otrygghet längst inne i varje människa. Och nu kanske ni sitter och säger så här, nej inte jag, jag tycker bara det är kul. Men när ni är ensamma sen, titta i spegeln och fråga om det verkligen är sant. För det är väldigt lätt att ha en attityd. Men den attityden finns där för att skydda någonting. Och vi är alla människor på insidan. Så att det kanske inte är så smart att kalla någon för bögjävel eller fitta. Fundera över det. Och då menar jag en massa andra ord också som inte hör hemma i omklädningsrummet, på träningen eller på matchen. Vare sig till egna lagkamrater eller till de man möter. Så hur var det med den här straffen? Skulle ni våga lägga den? Och i så fall, vilket stöd vill jag ha från mitt lag när jag ska lägga en straff? Hur vill jag att de ska vara innan och efter, oavsett om jag sätter den eller om jag missar? Vad tänker jag? Vilket stöd vill jag ha? Eller om någon annan ska lägga en straff? Vilket stöd behöver jag vara för de andra i mitt lag? Det vill säga, om jag vill att de ska säga, gör ditt bästa bara, vi finns här oavsett hur det går för dig. Då kanske det är den attityden jag också ska ha. Tålen sitter, vad vet jag. Och jag skulle vilja be Julia och David att koppla upp er med kamera och mikrofon. Sådär. Sådär, välkomna. Tackar. Tack så mycket. Hur är läget med er ikväll? Julia, du kan börja. Hur mår du? Jo, det är bara bra. Jag sitter ju här i Spanien, i Sevilla. Tränade i morse i den spanska värmen. Och jag mår bra. Vi har 3 matcher kvar på säsongen och vill se till att avsluta säsongen på ett bra sätt nu i den spanska ligan. Så att, ja, jag mår bra. Ladda för derby förstår jag. Mm, vi har ett derby här, ett spanskt derby. Sevilla, Real Betis på lördag. Så att det ska bli jättekul med publik också. Så att det ser jag fram emot. Härligt, varmt välkommen ikväll. David, du sitter inte heller i Sverige. Nej, jag kom till Norge och Ålesund för 2 veckor sedan äntligen. Så jag satt en vecka i karantän här förra veckan och nu har jag idag gjort mitt 3:e pass med klubben som jag skrev 3-årskontrakt med. Så jag mår bra. Inget att klaga på. Nej, och du har haft ett litet en period där du liksom inte har fått komma dit riktigt. Du har varit i Sverige och kört, ja, tragglat. Ja, speciella tider och det har varit en speciell tid för mig också. Jag fick vänta 3,5 månad tror jag kom fram till att kunna ta mig hit. Och huvudsaken är att jag kom hit, så den tiden den är gjord nu. Så nu ser jag fram emot att komma in i laget. Och så även fast de har spelat 4 seriematcher har de spelat. Så jag missar inte allt för mycket, men det blir en liten längre startsträcka för mig. Inget kortare. Yes. Ja, ni är ju kända ansikten och de flesta som lyssnar har ju säkert hört er förut då när ni har pratat om era karriärer och vägen till elitfotbollen. Och en del saker kommer kanske toucha där idag igen. Vissa saker, områden kanske blir upprepningar, men jag tror inte att det är så farligt om det händer. För att jag menar, en pass räcker inte att slå en gång heller för att bli bra på att passa, utan man får väl slå några miljoner kanske innan de är perfekta. Så det är samma sak med utbildning av det här slaget, att lite upprepning kanske bara är bra så att man liksom får nöta vissa saker. Ibland så kan det vara att en sak fastnar ena gången man lyssnar på er och sen lyssnar på er igen och då fångar man upp något annat och något tredje. Så att, jättekul att ni är tillbaks och att ni ställer upp. Det betyder oerhört mycket. Det är jag jätteglad för. Och vi kan väl göra en liten sån här kort återblick av era karriärer bara. För att vi ska få en presentation om någon inte har hört eller känner er sedan tidigare. Så om vi går tillbaks till dig Julia. Liksom var började du och hur hamnade du i Spanien? Jag började i Torsby i Värmland.
en klubb som heter Västanvik, min moderklubb. Och ja, jag ska väl hålla mig ganska kortfattad, men började spela seniorfotboll i Malbakens IF när jag var 15. Och var några år där. Jag har spelat i lite olika klubbar i Damallsvenskan, i Hammarby bland annat, i Piteå. Och hur jag hamnade här i Sevilla. Jag kom hit i december efter att ha spelat 4 år i Piteå. Och efter att ha spelat 7 år i Damallsvenskan så kände jag att den spanska ligan är väldigt spännande just nu på damsidan. Det växer väldigt mycket och den är väldigt spännande. Många bra lag. Barcelona till exempel vann ju Champions League nu för damer. Så att det är en väldigt bra liga och jag kände att jag vill utvecklas och ta nya steg som fotbollsspelare. Så då kände jag att när Sevilla kom upp som ett alternativ så kände jag att det var en superbra chans att utvecklas som fotbollsspelare. Och ja, det är så jag hamnade här lite kort. Ja, du ska få 2 snabba följdfrågor. Har du någon gång velat sluta med fotbollen? Det har nog kommit upp den tanken. Men sen har jag nog aldrig velat det liksom fullt ut. Men tanken har ploppat upp någon gång när det har gått tungt. Och nästa fråga. Har du någon plan för vad du ska göra efter när din karriär är slut? Nej, den är inte superspikad. Men jag har några olika spår. Några olika vägar. Jag har ett liksom, kanske tränarspår eller ett annat spår med lite annat. Så det är inte helt klart än vad jag vill göra efteråt. Nej, spännande. Det finns ju en tradition av att bli tränare därifrån du kommer. Vi kanske kan gå in på det lite mer sen då. Men om vi går över till dig då, David. Din tidslinje i korthet. Yes. Uppvuxen i IFK Mariefred. Sen tog jag steget till Eskilstuna och spelade ett lag som heter Triangeln. Och sen Eskilstuna City, vidare där till Stockholm och Väsby som var farmaklubb till AIK då i 3 år. Spelade Superettan där och sen när jag var 21 så blev det en flytt till Gävle och spelade 4 år i Allsvenskan. Efter det 2 år i kinesiska ligan och sen 3 år nu i Hammarby och sen nu har jag 3 år som väntar i Norge och Ålesund. All right. Och då ska du få 2 sådana här helt oförberedda frågor också. Ditt absolut värsta minne från fotbollen som du liksom har med dig som var liksom det här var liksom usch. Det var en av mina första derbyn tror jag nu med Hammarby om det var 2018 eller 2019 så skulle vi möta Djurgården och jag vet bara att jag generellt sett gjorde inte en av mina bättre matcher under 90 minuter och den ligger lite i och svider med tanke på att det är derby och med tanke på att man inte är så van att göra en dålig match i 90 minuter. Så, och att matchen inte kommer spelas om, det var också lite, det sved också lite extra. Man får inte glömma det och det kanske jag glömde där och då, men den är jag rätt besviken över. Det där var intressant att den inte får spelas om. Det kan vi komma tillbaka till. Alltså hur ditt tankesätt där. Att man har bara en möjlighet faktiskt. Vad är ditt absolut bästa minne då? Det är nog en helhet från mina 3 år i Hammarby måste jag säga. Fantastisk klubb med alla dess supportrar och med alla matcher jag fick vara med om. Med fullsatt allt från 20 till... Vi hade 49 000 på Friends ett derby. Så ja, det jag sagt tidigare. Jag unnar alla fotbollsspelare att få spela sådana matcher. Och jag har fått göra det. Och det är jag väldigt tacksam för. Så det helhetsminnet är det starkaste jag har. Ja, häftigt. Ja, jag pratade lite grann om straffar förut. Vem skulle våga ta straffen? Vilket är väldigt nära kopplat till mental träning. Så jag tänker ställa den här frågan till er på.
Och om man går tillbaka i tiden, ni som är lite äldre kanske kommer ihåg Roberto Baggio. Det finns en film om honom nu på Netflix annars som man kan se, som är duktig fotbollsspelare men som missar en viktig avgörande straff. Jag vet att Messi har missat viktiga straffar. Vi hade Olof Mellberg 10 år senare, efter Roberto Baggios straffmiss, så hade vi Olof Mellberg här som missade mot Holland när Sverige spelade mot dem i ett viktigt avgörande läge, om det var kvartsfinal. Så det händer ju att rutinerade, duktiga fotbollsspelare missar straffar, och då är det ju, det vet man när det är dags. Så när tränaren tittar på en och säger, är du redo? Kan du gå ut och slå den här straffen? Antingen om det är 91 minuten eller om det är en kryssmatch som måste avgöras på straffar. Så jag går till dig, Julia. Är du en spelare som tar straffen? Och sen får du passa frågan till David när du är klar. Ja, idag är jag det. Men det har jag inte alltid varit. För när jag var lite yngre var jag inte den som klev fram först och sa att jag vill ta straff. Utan jag lät nog andra kliva fram och ställde mig lite längre bak. Men genom min karriär så har jag funderat lite på hur jag vill vara som fotbollsspelare. Och då har jag ett ord som har kommit fram, är att jag vill vara modig. Och att jag vill våga testa saker. Och för mig blev det då att om jag ska vara modig, då får jag faktiskt... Att ta en straff tycker jag är modigt. Så då sa jag till mig själv att okej, när det, nästa gång det blir straff, då ska jag kliva fram och säga att jag vill ta straffen. Även fast jag kanske känner mig lite nervös inombords. Så det började jag göra. Och jag missade någon straff i viktiga matcher. Men jag har också gjort mål på straffar i viktiga lägen. Och jag tycker att ju fler straffar man vågar ta, desto säkrare blir man. Så att idag skulle jag våga ta straffen. Det skulle jag göra. Yes. Och där är ju inte jag. Vi visste inte att du skulle dra den här frågan, Lovis. Så det var rätt roligt. Det är nästan något jag har jobbat med från vi har spelat sju manna fotboll till idag. Och ännu lite mer roligare är att vi hade det på träningen idag. Det var 0-0 på spelet och så var det straffläggning. Och jag jobbar fortfarande med den känslan att jag vill inte ta, jag är inte redo att ta en straff. Blir det över så kan jag slå, men att jag ska vara den som först säger jag vill slå straffen, där är jag inte. Och den har jag jobbat med sen den här 7-manna-matchen jag hade, där jag vet att jag sköt i stolpen och den gick ut då. Och det är helt fascinerande. Jag är 31 år och den sitter fortfarande kvar i huvudet. Och det är rätt speciellt. Men jag försöker, det som Julia säger också, man behöver nog utmana sina rädslor ibland. Även i livet, men när vi pratar fotboll så är det ju på fotbollsplanen och utmana sig där. Och det är något jag behöver göra. Snart känns det som, för att komma över det här. Det blir en fight mot sig själv där lite. Och det har ju med allt annat att göra. Det handlar inte bara om en straffläggning eller så. Det kan vara att man är rädd för andra situationer på en fotbollsplan. Och då gäller det att fejsa dem och utmana sig att ta sig an det. Julia gjorde det jäkligt bra och nu slår ju hon straffarna. Och det är ett perfekt exempel. Så det jobbar jag med fortfarande. En följdfråga på det då. Stolpe ut sa du. Det betyder alltså att det är en millisekund kan man säga av hela din karriär som ekar i huvudet. Och vi ska ju prata om det här med hur vi är mot varandra. Vad fick du för respons från resten av ditt lag när det här hände? Hur var liksom reaktionerna hos de andra? Eller vem var hårdast mot dig? Var det du själv? Nej, alltså ingen var hård eller så vad jag kommer ihåg. Jag tror att jag vet nog att jag själv är min största fiende där. Att det var jag själv som är och var mest hård mot mig själv. För det var ingen ingen kompis eller så. Det var, du tar nästa liksom, du sätter den. Och ja. Så nej, där är det ju bara att jag får gå till mig själv och det är ju egentligen en lyx. För kan du kontrollera dina egna problem och så är det bra. Du har ju bara hittat ett sätt att tackla det på.
Va? Så du tror inte det hade blivit värre? Eller vad tror du hade hänt om alla andra också hade anklagat dig där? Det hade ju tagit såklart hårdare. Mm. Det hade du gjort. Nu vet jag ju att det är mig själv jag ska överlista. Så det är ju en lyx i sig. Men hade andra kommit så hade det nog satt sig ännu hårdare. Ja, tack för att du delar den så öppet. Och jag tycker att vi har två väldigt bra exempel. Att det kanske är viktigt att redan tidigt våga utmana sig. Alltså ta tag i sådana här saker. Och vad du sa, Julia, du bestämde dig. Du hade ett ord. Vad var ordet? Ja, att jag skulle vara modig. Modig. Så ni som lyssnar nu, tänk modig. Det innebär att gå in i sin djupaste rädsla och faktiskt fejsa sig själv och utmana sig redan nu. Så att man tänker det. För min följdfråga till dig där, Julia. Har det hänt andra saker? För det var David inne på. Det handlar inte bara om straffar. Sen du liksom valde modig och började lägga straffarna. Händer det andra saker med dig som fotbollsspelare och människa då? Ja, det gör det absolut. Som du sa lite så ingår det ju att om man vill lyckas med någonting så får man, då får man faktiskt ha med sig att ibland kommer man misslyckas också. Det är någonting man behöver veta, tror jag, att om man vill utvecklas hela tiden och bli bättre så måste man vara beredd på att det kommer bli fel ibland. Jag själv, ibland kan jag vara en sån här person som att man vill klara allt hela tiden. Och det är ju jättebra om man är så som person. Men jag tror att för att vara modig och för att utvecklas hela tiden så behöver man inse att jag kommer inte klara allt hela tiden. Men jag kommer lära mig, så att jag tror man behöver vara med hela tiden att misslyckas kommer man göra om man vill utvecklas och om man vill vara modig. Men det, jag håller med Julia, och i slutändan är det ju, tror jag, resultatet, hur långt du kommer i din karriär kommer ligga stor del på hur du tacklar de här misstagen. Hur du hittar ett sätt att hantera dem på och hur du hittar ett sätt att lära dig av dem. Som alla säger, alltså, misstag kommer man göra, det är lätt att säga, men hur tacklar du dem? Och det kommer vara A och O, som Julia säger också. Mm. Ja, nu tog du över lite där, David. Jag såg en artikel om dig rätt nyligen, eller det var en gammal artikel, men jag hittade den nyligen för jag gjorde lite research kring er på. Och där såg jag dig stå och hålla en Malmö-spelare i kragen och så fick du nästan göra lite avbön där inför vad som hade hänt på den här matchen. Det vill säga, man pratade om er fotbollsspelare som förebilder och då kan ni inte brusa upp så där på plan. Minns du situationen och apropå att man lär sig av misstag? Ja, gud ja. Så här, man är en person utanför plan och sen så blir det att man kopplar på en person på plan. Men där och då så kom det här väldigt spontant på mig. Det var en situation som min glad kompis Aymar, väldigt ung, 18-19 år, hade en bra duell med Malmös lagkapten Christiansen. De hade en bra fight i matchen och det var liksom bra dueller, det small på hit, de gav och de tog och så. Och sen så blev det en duell där Aymar tyckte de gick på lite för hårt och det var frispark, så det var fair. Men så kom det in andra spelare från håll och kanter och så var de liksom 3-4 på Aymar. Och när det var min spontana känsla att när jag såg de står där med våran unga talang och liksom helt ensam, så var det en spontan reaktion av mig att gå dit. Och sen så inte så inte svart, men det var liksom det är stopp nu, så. Och då blev det min reaktion. Och det blev, jag skulle nog ha haft rött kort där, tror jag. Vi fick gult varsitt, så. Och det var inget mer med det egentligen. Det var en bra match och det var en het situation. Och sen när det där fick lägga sig lite efter matchen och man kan tänka lite så, vad hände och så sa jag ju det också ut i media. Det var ingen perfekt hantering av mig. Även fast jag tror att jag hade gjort om det om det hände igen i under matchen. Men där och då så vet ju jag att
man är förebild för väldigt många unga. Väldigt många unga sitter och kollar på matchen. Och det var det som sved mest att jag vet att folk gör. Och det är ju inget jag vill att folk ska ta efter. Nu har inte det här hänt mer än så. Men just den situationen blev väldigt speciell på det sättet. Och det var ändå bra att jag fick den frågan. Och jag kunde förklara mig varför det blev som det blev. Så är det. Det händer ibland. Och jag tycker att det är väldigt, alltså det är ett tecken på just det här att man är mänsklig också. Och jag vet att du säger i artikeln att man behöver ju vara taggad. Och det finns liksom en form av impulsivitet, aggressivitet som måste till. Och sen så är det en skiljelinje där som är tunn kring vad som händer. Men på ett sätt kan man ju säga att du backar din lagkamrat. Och på ett annat sätt så kanske man offrar ett rött kort, vilket skulle kunna få matchen i helt andra. Så det finns ju olika aspekter, så att jätteschysst att du delar med dig av dina tankar där. Jag tror att vi har fått en fråga under tiden du pratade. Stämmer det, Hampus? Det stämmer. Jag tänkte jag skulle ta den här nu och så får vi se om Julia eller David känner igen sig. Frågan är så här. Jag har hört att om man tänker på det här sättet under en straff, missa inte bara, så är det större chans att man missar än om man tänker jag ska göra mål eller titta på det här målet. Är det sant? Lite mindset så där. Ska vi börja med Julia? Hur tänker du kring den frågan? Jo, men det tror jag stämmer. Helt klart. Jag tror att om man tänker så där, missa inte nu. Eller om det är en annan situation att på planen att man tänker nu får jag inte göra misstag. Då tror jag att det är större chans att det blir så. För jag tror att man ska försöka fokusera på det man ska göra istället. Att tänka på, okej, jag ska sätta straffen hårt i det hörnet eller på en match. Jag ska fortsätta att slå långa bollar bakom ytterbacken till exempel. Och försöka bara liksom fokusera på det man ska göra och inte liksom tänka, jag får inte missa nu. Det är min spontana. Jag tror också det. Har man de tankesätten så tror jag inte att man är tillräckligt förberedd för att slå en straff heller. Och det jag menar med då är ju att du gör ju, när du tränar på saker och ting så tränar du för att vara bekväm på de sakerna på planen när det är match. Och om du tränar på straffar hela tiden kommer du bli bekväm på det. Och då kommer inte de här tankarna komma upp i ditt huvud. Så då tror jag att man inte är tillräckligt förberedd. Man kan alltid förbereda sig för mycket och det saknar kanske lite mer tid med träning på straffar. Och då tror jag att man bygger bort de tankarna automatiskt när du blir tryggare i ditt sätt att slå straffarna. Ja, det låter som ett jättebra svar. Tusen tack Julia och David. Ja, men härligt. Och då tänker jag så här, om vi går då till dig Julia som valde ordet modig. Så ska vi börja lite grann från början. Vi hade ett samtal här för någon månad sedan eller ett par veckor sedan där du sa att jag tror att det viktigaste är att få vara sig själv. Det vill säga att få komma till ett lag där man känner att man får vara sig själv. Skulle du kunna utveckla lite grann dina tankar kring det? För det handlar ju också om hur man tänker om sig själv så småningom. Och har du någon berättelse där som kan stämma in? Ja, men precis som du säger, jag tror att fotboll är väldigt mycket tankar och känslor och psykologi. Och jag tror att när man känner sig trygg i ett lag och i en grupp så är det lättare att våga göra saker. Våga prata mer, våga testa saker på plan, våga uttrycka sina åsikter i omklädningsrummet. Och där tror jag det är väldigt viktigt att man känner att man får vara sig själv och att man känner sig liksom trygg i gruppen. Ett exempel. Det kan väl vara när jag kom upp i A-laget i mitt första år när jag var 15, så jag tyckte väldigt mycket om att läsa böcker, bland annat Harry Potter. Så jag brukade ibland ta med böckerna i bilen när vi åkte träningen, satt och läste innan träningen. Och sen jag fick lite känslan av att det kanske inte var det coolaste liksom, att läsa Harry Potter och sitta och liksom läsa. Utan det kanske var lite liksom, vad läser du för tjocka böcker, vad tråkigt. Lite så. Och
Det jag vill säga med det är bara att jag tror att det är viktigt att man försöker liksom vara öppen för alla i en grupp, att man har olika intressen, man har olika personligheter, och det är viktigt att man får vara sig själv så att man kan vara liksom trygg och att alla får vara den de är och ha sin plats i en grupp. Hur skapar man det då? Genom att jag tror det handlar lite om det, att man behöver vara lite modig också. Man kanske pratar med personer man inte brukar prata med i sitt lag. Man kanske har sina kompisar som man ofta hänger med, men att ibland kanske prata med någon som man inte brukar prata med, så att man försöker få alla att känna sig som en del av gruppen. Det tror jag är viktigt. Ja, grymt. Vad säger du, David? Känner du igen det här? Ja, gud, jag håller med. Att man utmanar sig själv, exakt. Och som ni är inne på, det kommer alltid vara olika typer av spelare och människor i ett lag. Man kommer, och som ny så kanske man kommer och dit och känner sig att man inte är lika duktig som vissa. Man inte tar lika mycket plats som vissa. Och det är lite ibland något som tillhör när det blir nya lag och nya lagkompisar. Och då kommer man ju, tror jag, återigen till sig själv där, att det är lite upp till en själv. Hur ska jag tackla det här? Ska jag fortsätta gå och gömma mig? Och ska jag fortsätta att inte ta någon plats? Och så, eller ska jag börja med att kanske visa ett engagemang? Och med det kan det vara att du hela tiden ger 110% på en träning. Du pratar med dina lagkompisar på ett positivt sätt. Och du ger beröm när de gör något bra. Och gör du det, så tror jag att man vinner väldigt många respekt. Och man börjar känna sig hemma lite snabbare. Bara det jag drog exempel på nu när jag är ny här också. Att det gäller att, man får skanna av lite sina lagkompisar. Och som Julia säger, börja lära känna dem. Och så är det faktiskt lite upp, väldigt mycket upp till en själv i början att bjuda lite på sig själv, och så kommer man komma in i det. Men det kommer alltid vara så där. Det kommer vara olika spelare. Vissa har de kvaliteterna och vissa har de på plan, och olika personligheter utanför plan också. Så det gäller att hantera ens olika personligheter på det sättet man själv vill behandla. Om jag får fråga dig då. Du hade någon period i livet där du kände att du kanske inte riktigt pratade om saker som du hade inom dig. Där du till slut fick fatta liksom ett beslut att ringa ett samtal eller kontakta lite hjälp. Kan inte du berätta lite om den perioden? För jag tycker det hör hemma här. Jo, men det var när jag flyttade från Eskilstuna till Stockholm. När jag gick ut gymnasiet, man är 18 år var jag. Jag skrev mitt första avlagskontrakt med Superettan-klubben då. Då kom jag från en lite mindre stad till då Stockholm, en större stad. Fotbollen är såklart lite större och så. Och då var jag ny i det laget, och jag kände redan från första träningen att okej, här kommer lilla jag. Jag är inte alls lika duktig som många här, och jag känner mig inte... Det känns inte som att jag där och då passar in riktigt. Det jag fick börja jobba med var ju såklart att jag är här av en anledning. Fick jag försöka påminna mig själv av väldigt mycket. Och sen så fick jag jobba med det där väldigt, väldigt intensivt de första månaderna. Och det blev liksom aldrig att det vände. Det kom aldrig till att jag tyckte det var roligt att gå till träningen. Utan det var mer jobbigt att komma dit och ta sig igenom den, för att jag inte kände mig lite som en av dem. Och det handlar ju om, såklart, kvalitetsmässigt med fotboll. Men jag var ju där för att jag skulle lära mig och ta nästa steg också. Men ibland kan man inte ha de mindseten, och det hade inte jag då. Och då blev det att jag tog kontakt med en idrottspsykolog faktiskt. Vilket jag aldrig trodde att jag skulle behöva göra. Jag trodde aldrig att det skulle vara ett alternativ. Och jag trodde inte att det skulle ge resultat, men det var bland det bästa beslutet jag har gjort i min karriär. För när du är vid 18-19 års åldern här, så är du en väldigt, väldigt viktig del i din fas inom fotbollen. Och jag tror att det kan ha varit avgörande för att jag har
för att jag har gjort den karriär jag har gjort hittills. Det räckte inte med att till exempel lufta saker med kompisar eller med pappa, mamma, med syskon. Det räcker idag, gör det. Men så jag är glad att jag fick den hjälpen och att jag tog det valet som 18-åring. Ja, tack för den delningen. För jag tänker så här att man pratar ju mycket om att om vi tränar rätt från början, allsidigt med lagom med styrka, och att man successivt tränar mer och mer styrketräning, inte går på för hårt från början, ja, men då håller vi länge, då går inte kroppen sönder. Men skulle man sen få en skada som 22-åring, då är det inget konstigt att man går till en läkare och att man genomgår en rehab och sen att man då långsamt tar sig tillbaka till träningen. Men när det kommer till huvudet, när det kommer till tankar man har, så känns det ibland som att steget är mycket längre och att det kanske skulle vara någonting konstigt. Jag vet inte, Rimma, förstår du vad jag är inne på? Var det lite så som man... Nej gud ja, jag hävdar ju än idag att det är ens egna huvud som är den största fiende, mer eller mindre. Och ju snabbare du kan ta tag i det är samma sak som straffarna. Ju snabbare Julia tog tag i hennes straffsituation, ju snabbare hittar du lösningar på det också, och därefter kan du jobba för att utveckla det, inte bara för att släcka bränder. Så det vart ju det, ja, men när det strular mentalt så strular det, och då det gäller att pröva sig fram och hitta en lösning. Ja, om vi går över då till dig, Julia, för att det här blir ju, det ligger väldigt nära det du har pratat om, att få vara sig själv och vara snäll mot sig själv och liksom vara i en miljö där man tillåts vara sig själv och där man då kan hitta det här ordet att våga vara modig, alltså vara i ett lag där den tanken kan finnas. Men om du hade varit i ett lag där du hela tiden hade fått tänka på vad ska de andra tycka, vad ska de andra tänka och så vidare. Hur tror du då att ett sånt där ord hade det kunnat komma lika naturligt till dig? Eller tror du att det har betytt mycket det stödet du har fått i dina lag för att kunna välja det? Jag tror att det verkligen underlättar om man känner att man har en grupp som uppmuntrar en när man vågar göra saker, vågar ta initiativ på planen, prata, försöka saker. Att man då har en grupp som, om det blir fel, att man får höra, ja men det gör inget, det var liksom bra försök och tänk på det här nästa gång. Det tror jag gör att man lättare vågar och att fler vågar också. Så att jag tror att det är väldigt viktigt hur gruppen är. Och jag tycker man kan tänka ibland, om man är väldigt rädd för att göra fel, att man kan tänka på hur reagerar man när man ser en lagkompis göra fel. För oftast så tänker man, när man ser någon annan göra fel, till exempel om en lagkompis slår en straff och missar, så tänker man oftast, okej, ta nästa liksom. Och så är det, när man själv gör fel så tänker man oftast, shit vad dåligt. Men det är liksom en del av hela laget. Som, det är inte så farligt att göra fel, utan det är liksom... jag tror att man behöver liksom lära sig att det är inte farligt att göra fel. Och när man ser någon annan gör det, att man liksom peppar den och går vidare. För det hade man velat själv, att ens lagkamrat gjorde. Det var jag och Julia pratade om det där förut. Då sa ju vi det. Vi har, att vi också nästan mest är med om att många... Man är positiv eller man liksom försöker hitta andra vägar till, kanske gör sig så, och att det inte är så vanligt att man har varit med om att man verbalt skriker och använder liksom, att man är hård i sitt tyckande. Men jag tror inte att man kommer ifrån det heller, som vi sa, att man har alltid några sådana som är så. Och är de så kanske det betyder att de mår bra av att folk är så tillbaka också. Och där får man ju också hitta en mix och lära känna varandra. För ju bättre du känner varandra som lagkompis, och ju ärligare kan du vara mot varandra. Och i slutändan handlar ju det också om att man vill göra varandra bättre. Ju ärligare du kan vara mot varandra, ju bättre kan ni bli som lag. Men då gäller det också att man har den relationen. Och den är väldigt viktig att bygga upp, tror jag. Nu spelar du i Spanien och du har varit runt lite tidigare, Julia. Hur är det där? Är det någon skillnad, känner du, i ett spanskt lag
Är det någon annan, är det någon kulturell skillnad från hur det har varit i Sverige? Kan man, eller är det olika klubbar för den delen? Men ni får gärna svara båda två. Hur det är? Ja, men jag skulle säga att det är skillnad i Spanien om man jämför med Sverige. Jag skulle säga att det är lite mer rakt på sak här i Spanien. Lite mer känslor, lite mer skrika. I Sverige är det lite mer snällare skulle jag säga. Att man, det är lite mer, man är inte lika liksom direkt med sin kritik i Sverige. Medan i Spanien kanske man får höra det liksom, lite hårdare kultur så där skulle jag säga. Men det som jag ser det som positivt, för man får väldigt mycket feedback direkt. Medan man i Sverige kanske lindar in lite och säger ja men bra försök, det var bra gjort. Så det är ju kan ju vara positivt, men det kan också vara positivt när man är väldigt direkt och säger du skulle gjort så här istället. Jag vet inte om ni förstår hur jag menar, men att... Jo, men det är utvecklande menar du? Ja, precis. Det kanske är lite obekvämt som svensk när man får höra liksom direkt, Julia, det här ska du göra istället. Men det är väldigt utvecklande, så att jag tycker att det är väldigt bra och utvecklande. Ja, och här tänker jag direkt att det man har med sig, ska man säga, hemifrån, alltså rötterna, det man har byggt, om man har byggt upp en trygghet i huvudet, den här rösten som vi har pratat om, hur man pratar med sig själv känslomässigt, och om man har bestämt sig för att ja, men det är fotboll och det är min karriär och jag är modig, då tror jag att det där är lättare att hantera. Men om man liksom befinner sig i en grupp där man kanske inte riktigt är trygg och så vidare, så kan säkert en sån feedback landa mycket hårdare. Det vill säga om jag inte riktigt känner mig bekväm, om jag inte riktigt är säker på vilken plats jag har i laget eller var jag har mina kompisar, så tänker jag att en direkt feedback kan upplevas som ett hot. Men om det är liksom, om man, ju tryggare man är, desto lättare är det att ha högt i tak eller få direkt feedback. Hur resonerar ni kring det? Ni får gärna svara båda två. Jag tycker det är bra, och det är som du säger, man kommer nog säkert till den perioden genom att jobba sig dit också. Men det ska vara skillnad med, tycker jag. Det är ju många som säger det, ja, men utomlands är det hårdare si och så, men så det allt hänger ju ihop. Men jag tror bara att det är viktigt att man själv tänker på hur man beter sig för att mot sina lagkompisar. Och sen har du tränaren som alltid har rätten att egentligen säga och tycka vad han vill till dig som spelare, men det ska komma från honom. Från dig spelare så bör det vara liksom, det bör vara en del, det mesta bör vara pushande och bra saker. Så sen så kommer tränaren med det som Julia säger, det som kan utveckla en, och det är ju bara, det är bara bra i slutändan, tycker jag. Ja, jag håller med. Och sen en grej som jag kan lägga till där, tycker jag att på fotbollsplanen får man alltid komma ihåg, där alla är ju där för att man vill bli bättre, och man får se sig själv lite på planen, så är man fotbollsspelaren, och det är ju aldrig liksom ens personlighet man får kritik mot, utan det är ju bara liksom det är fotbollen, och att man gör misstag på fotbollsplan betyder ju aldrig att liksom man är misslyckad som person eller hur man säger, utan man får se det liksom, det är fotboll och där vill vi bli bättre, och då får man ge och ta kritik liksom. Och sen utanför planen så är vi liksom vänner och sådär, och på fotbollsplanen vill vi bli bättre, och då kan det bli liksom kritik, ge och ta. Ja, men jättebra. Jag blir så inspirerad. Det är så kul att prata med er. Man får mycket tankar. Det bara flödar på, känner jag. Ni har så mycket att bidra med. Men jag tänker att vi ska ändå bromsa här och ta en liten paus, så att alla deltagare hinner dricka lite vatten eller andas lite frisk luft. Och sen fortsätter vi. Och vi går in lite mer på det här med att misslyckas och hur man kan förhålla sig till det och rösterna i huvudet, lagkamrater och så vidare. Så vi tar vidare efter pausen.
Och jag tänker, jag vill uppmana er som lyssnar att under tiden vi har paus nu, om ni sitter och funderar på något, så skriv det i chatten så kan vi börja med era frågor om ni har några. Annars så fortsätter vi bara samtalet om, vad säger vi Hampus, i 10 minuter för lång paus, ska vi köra 5? Ja, 5 känns väl lagom. Ja, men då sätter vi igång igen 7:00. Så tack för första halvlek då, så länge. Så ses vi om en stund.
Välkomna tillbaks. Klockan har slagit 7. Perfekt. Det var en snabb paus. Sen ja, men det är bra, för då kan vi fortsätta samtalet. Jag tänkte gå in lite mer på det här med, så man kan koppla det till det vi pratade om tidigare med att våga ta straffen. Och nämligen när det väl går fel eller när man misslyckas. Jag har inte sett några frågor i chatten än så länge, så jag kan väl uppmana er till att vara modiga. Bra temaord för kvällen och ställa frågor fortfarande om ni har några. Men nyligen såg jag en fotbollsmatch i Allsvenskan mellan AIK och Östersund. AIK leder med 2-0 och AIKs målvakt får en hemåtpass som han tar emot, Janosevic då som han heter, och ska slå tillbaks eller slå till en annan back. Men slår den rätt i famnen på en motståndare, på en anfallare från Östersund som bara har jättelätt kan placera in bollen. Och i det här läget, man leder med 2-0, man vill absolut bevara 2-0-ledningen. Man vill inte ha 1-0 insläpp, för då blir det genast en ganska tight match. Men man slåss som viktiga poäng för att hänga med i toppen av Allsvenskan. Så det är klart att i det läget så kan ju det här misstaget vara väldigt avgörande. Och dessutom så är det väldigt tydligt och synligt. Alla ser det här misstaget. Det är liksom inte dolt. Det man kan undra är då, hur mår personen som gör misstaget? För det kommer att komma kommentarer på både Flashback och i tidningen och från journalister. Och i det här läget så tror jag att det är väldigt viktigt för målvakten i fråga att veta vad kommer jag mötas av mina lagkamrater nu när jag har gjort det här misstaget? Och den här tanken kanske dyker upp i huvudet. Vad tänker de om mig nu? Vad tänker andra om det här misstaget? Vi har ju varit inne och nuddat på det här, men jag vill ändå stanna vid det, för jag tycker att det är så oerhört viktigt med den här rösten som man har. Det som man kunde se var att de andra spelarna till en början bara stöttade. Det fanns high five, det var okej. Okay. Det var ingen som visade någon frustration eller någonting annat än att det är klart att det är synd att motståndarna gör mål. Men han blev inte liksom lämnad i kylan. Och direkt när slutsignalen gick så sprang Bartosz, AIKs tränare för tillfället, sprang han fram och man såg att han kramade om honom och sa någonting. Och när han fick frågan efteråt, vad sa du för något? Så sa han att nej, men jag berättade att han har räddat oss i förra matchen mot Malmö. Han har gjort en massa bra saker. Det är jag som tränare som tvingar honom att träna på det här spelet vid fötterna. Jag vill att han ska kunna ta en hemåtpass. Han är inte helt bekväm med det. Så jag stöttade honom i att fortsätta tro på det spelet. Fortsätta göra sitt jobb. Han är jätteduktig och jätteviktig. Jag skulle vilja ha era reflektioner kring den här situationen. För mig, oavsett vilket lag det här hade varit i, oavsett om det är ett lag man hejar på eller inte, så gör det mig väldigt glad, den här tränarfilosofin och att kunna liksom i en viktig match känna att det här utrymmet finns. Vad är era reflektioner här kring den lilla berättelsen? Jag tycker ju det där är facit egentligen, eller det är ju facit. De har ju kommit väldigt långt i det där och då är det tecken på att de är väldigt trygga med varann. Men det var som vi pratade om, eller vi har inte pratat om det, men det här med att man får många röster om vad kommer de andra tänka utifrån, allt ifrån supportrar till de som inte kanske jobbar i klubben utan alla utomstående. Och den tanken måste ju bort först och främst, tycker jag. För det är ju helt seriöst, det är ju bara oviktigt. Det viktiga är hur ens lagkamrater och ens tränare stöttar en och vilken trygghet man känner till dem. Och i det här fallet så känner jag han en jättetrygghet. Och det kan ju bara resultera i att de kanske bara blir starkare. Så jättebra gjort, och det är exakt det jag tycker det ska vara. Vad säger du, Julia? Nej, men jag håller med. Det är ju verkligen att sätta liksom en kultur i klubben, hur man vill ha det. Och som du sa, om tränaren vill bygga ett spel på att man ska slå de här passningarna, så får man nog vara beredd på att ibland kommer det bli fel. Och när det blir det, då är det ju jätteviktigt att man säger till den som har gjort felet att
Men det gör inget, fortsätt bara, du har gjort jättemycket bra innan, och att man liksom uppmuntrar att bara fortsätta. För ingen är ju liksom felfri. Så att, ja, det kan ju ge en jäkla boost till att jag eller Julia gör någon fel pass, och så ser jag hur 2-3 andra lagkompisar jagar i kapp den med bollen och tar tillbaka den. Alltså bara sånt för mig är grymt, grymt viktigt. Och de små grejerna lyfter jag som, och jag känner bara, ja, man känner stolthet och man känner en glädje, och man vet att man har sina lagkamraters rygg, och det kommer göra till att jag i slutändan kommer kunna ge ännu mer. Den energin och den spridningen, den tror jag är obeskrivligt viktig. Alltså. Och det är ett sätt man kan bygga den på där också. Det exemplet jag tog nu är också ett sätt. Men det går att göra. De här små sakerna går att få till en väldigt stor betydelse i slutändan. Jag vill förstärka det här till alla er som lyssnar nu. Det är väldigt lätt att prata i, om vi får kalla det floskler. Alltså det är lätt för ledare och det är lätt för lag att säga så här. Ja, vi ska kämpa för varandra. Det är viktigt att göra sitt bästa. Och så håller man på att liksom gör det här. Och sen tittar man på ett lag, 15-åringar, 14-åringar som spelar. Och så ser man ändå hur spelare ibland så här, slår ut med armarna till varandra. Suckar, himlar, ropar dumma saker. Det som David sa där nu, man slår en felpass. De andra i laget jagar i kapp den bollen och vinner tillbaks den. Lyssna på det, för det är vad vi pratar om när vi säger kämpa för varandra i laget. Göra varandra bättre. Låta varandra göra misstag. Om man direkt vänder sig och frågar, vad gör du då? Vilket också händer såklart. Alltså det händer ju också, det ser man ju i A-lagsmatcher och ligamatcher och landslagsmatcher. Att man först kanske blir frustrerad men sen liksom löser det med varandra. Det är ju det där som ni pratar om med direkt feedback och så. Men jag tycker att det finns jättemycket i det där som ni båda lyfter fram. Och jag vet att ni pratar om det här innan också. Vi startade föreläsningen, att ni bollade hur är det där med om man gör ett misstag. Och det är ju skillnad när man gör, vad säger du om det då Julia, om vi fortsätter med dig. Om man gör ett misstag mitt i matchen eller på mitt plan och så kanske man inte ser vart den tar vägen. Eller om man gör ett misstag nära i eget straffområde, självmål eller orsakar en straff eller får ett rött kort i en avgörande match. Det finns ju skillnader här. Vad är liksom din reflektion där och hur... Nej men om jag ska förtydliga liksom stödet runt laget när någon är liksom ännu mer uthängd, för man vet att det syns mycket, vissa misstag syns mycket mer och är mycket tyngre än andra liksom, det var det, hur om det är någon skillnad där liksom. Ja men så är det, och som du säger, gör man ett misstag nära mål som verkligen, det syns ju verkligen att vem som har gjort misstaget om man säger så. Medan om en forward tappar boll på offensiv planhalva och sen leder det till en kontring och sen blir det mål. Så blir det ju inte på samma sätt. Och jag tror man kan tänka lite så att ju tydligare misstaget är, kanske ju mer stöd behöver man. Gör man ett självmål till exempel, ja men då kanske man ska gå fram och klappa på axeln och ja, men det gör inget liksom. Även såklart om man gör ett litet mindre misstag är det skönt att få höra, men särskilt när en person blir liksom utsatt eller utpekad, då tror jag det är väldigt viktigt att man får stöd så att man inte känner sig liksom själv eller liksom ensam och utpekad. Man skulle kunna följa en spelare under 90 minuter och komma fram till även upp mot 100 misstag kanske. Allt ifrån vart man står och var man passar och hit och dit. Det händer ju hela tiden. Sen är det vissa som blir lite så här mer utvägrade. Att det, ja, men som ni säger, det blir mål av det eller det blir en situation. Det väger in. Och då får man inte glömma att alla som är på planen vet man ju vill göra sitt bästa och man vill vara perfekt under den tiden.
Men det kommer inte gå och det är ingen som har varit heller. Så jag tycker som Julia säger, man måste använda lite bete sig så som man vill att folk skulle bete sig mot en själv om det går lite knackigt. Jag och Julia pratade om det förut också, att man kanske får göra ett vad var det jag sa? Skådespeleri lite. Okej, nu har jag gjort ett misstag i minut 20. Det är ändå, om ni spelar 90 minuter så är det ändå 70 minuter kvar. Och där visar man lite sin karaktär också. Hur bra är jag de här sista 70? För det kommer i slutändan, i mångas ögon, tränare, sportchefer, det kommer vara väldigt, väldigt starkt om du lyckas ta dig ur det här och göra en bra match i 70 minuter från att ha gjort ett så kallat misstag. Så det går hela tiden att vända det till saker som gör att du kan utvecklas och att du kan synas på andra sätt med. Men ja, man får inte glömma det där att misstag kommer göras hela tiden, och man får inte måla upp för stort runt det heller. Man måste hitta ett sätt att tackla det på själv. Vad säger du, Julia? Skådespel, tankar i huvudet, kom igen. Ja, men som David säger så är det, alltså, det är bara att kolla på vilken match som helst. Om det är Champions League-final eller de bästa spelare i världen. Så att alla kommer göra misstag i en fotbollsmatch. Och det är inte, jag tycker inte att det är inte misstagen som definierar den, hur man är. Liksom, utan det är hur man fortsätter efter man har gjort misstag. Och som David säger så är det som visar ens riktiga styrka. Hur man kommer tillbaka efter man har gjort misstag. Så att misstag kommer alla göra, hur bra man än är. Det viktigaste är vad man gör efteråt. Men det här med skådespel, sorry. Men det är ju... Man kan se på en väldigt tydligt hur man är efter ett misstag. Eller efter en mindre bra grej. Nu är jag trött på ordet misstag. Går man med huvudet ner? Kollar man inte upp? Kollar man inte folk i ögonen? Och det är inte... Det kommer göra saken värre. Och därför så kommer du behöva... Det kommer vara lite obekvämt. Det är väl det än för mig fortfarande. Att fortfarande kanske pusha spelaren bredvid dig, framför dig. Vill jag ha bollen? Fast du egentligen inte någonstans i din kropp vill ha bollen. Så är det ju samma sak där. Jag vill ha bollen. Jag ska ha bollen. Likadant som du säger, och lära sig ta straffar. Att utmana sig i de lägena, och det blir ett litet typ av skådespeleri med tanke på att du egentligen inte vill ha den där bollen, men nu får du bara göra det, för gör du det så kommer det sprida sig till dina medspelare och så kommer du vara inne i det igen, och de kommer få energi av att du har tacklat det där som du gjorde mindre bra på ett bra sätt. Och ja, det var det vi ville förtydliga med skådespeleri. Ja, om man tittar tvärtom där så kan man ju se, och det är lite roligt, för tittar man på en fotbollsmatch på TV så kan ju kommentatorerna ibland säga snart kommer det gula kortet. Det vill säga någon har gjort ett misstag och inte riktigt återhämtat sig, och så liksom fumlar man igen och igen, och till slut återstår det bara att klippa någon bakifrån med någon glidtackling eller någonting. Så man kan nästan känna när någon inte hanterar det där. Har ni upplevt det själva eller sett det på plan, eller känner ni när lagkamrater är på väg mot det där, så att ni liksom har någon strategi för att lugna dem, eller vet ni vad jag menar? Ja, man kan ju absolut se om en spelare är frustrerad till exempel, eller kanske har det lite tufft och kanske inte riktigt med i skallen, tar lite dåliga beslut. Så då hjälper det ju, eller då behöver man ju hjälpa den spelaren in i matchen igen och liksom försöka hålla den lugn och peppa den. Men sen så har man ju såklart ett eget ansvar, och som David sa så tror jag att det är viktigt att man förstår att när man spelar fotboll så kommer man få dåliga känslor ibland, eftersom man gör inte alltid rätt. Så att, och då som David säger, att även fast man har lite jobbiga känslor och känner att jag vill inte ha bollen nu, då är det så viktigt liksom att bara göra liksom tvärt emot det och fortsätta prata och vilja ha boll. Nu är du på väg att spela ett derby, Julia. Och det ska du spela inför publik. Eller hur, om jag förstår rätt? Och du har längtat efter publiken. Men publiken är ju också en faktor, alltså som spelar roll här. Om man gör ett misstag liksom inför en stor publik eller
inför en mindre publik. Vad känner du inför att publiken kommer tillbaka? Påverkar det ditt spel åt något håll, positivt, negativt? Ja, för mig påverkar det positivt. Jag känner att jag blir mer taggad, jag blir mer alert, jag blir mer aggressiv. Så att jag känner att jag får mycket energi av publiken. Mm. Jag gissar David med det också, men jag ska ställa frågan lite annorlunda. Tror du att det är så här att om laget har flow, om det går bra för laget och det går bra för dig, så lyfts man av publiken. Men om man kommer in och det börjar med lite misstag och suckar, kan publiken bli ett tyngre ok då, tror du, i vissa fall? Eller är det alltid liksom att det är lättare att komma tillbaka genom publiken? Eller hur? Helt olika. Det beror helt på hur du är som individ. Det finns nog inget svar på det. Du får nog fråga liksom varje så spelare i våra lag. Men jag tror att majoriteten trivs med att spela med publik. Det hoppas jag, för det ska den göras. Men jag tror det, för man behöver det här adrenalinet och du behöver nervositet. Jag tror inte, är inte du lite nervös sen, så tror inte jag att man är tillräckligt påkopplad. Och det kommer nog synas under 90 minuter. Nervositet är ju en del av en koncentration som du får med dig. Och det här får du ju automatiskt när det är publik. Men är det inte publik, så tycker jag har varit det svåraste att jobba med mig själv. Att vara fokuserad. Den tycker jag har varit enormt utmanande. Så jag tror att det där är väldigt personligt. Men sen så tror jag att ett lag liksom, behöver jaga ett mål i slutet och det är 10 minuter kvar. Då har du ju jättefördel för att ha publiken. Det är samma sak om du ska försvara en 1-0-ledning och det är 10 minuter kvar. Då är också de här. Liksom. Så det, ja, det är väldigt olika. Ja, jag tänkte att vi ska ta en... Det finns en person till som spelar väldigt stor roll. Det är en själv såklart, jag har varit inne mycket på. Lagkamraterna, stämningen i laget. Om vi går till domaren. Om vi pratar om misstag. Och nu vill jag ha liksom handen på hjärtat att ni är lite ärliga hur ni resonerar kring domare. För att jag gissar, om jag bara ställer frågan så här. Visst är det skillnad på domare och domare? Alltså, ja, jag såg att du nickar, Julia. Vad tänker du när jag säger så? Ja, men det tycker jag. Jag tycker att det är domare som andra yrken. De är olika bra på sitt jobb, tycker jag. Jag tycker det finns mindre bra och bättre domare. Kan man tro att en domare resonerar på samma sätt? Att domaren gör ett misstag och börjar fundera över vad gjorde jag nu? Och sen så liksom fotbollsspelare som skäller, tränare som skäller. Att det blir lättare att domaren tappar matchen då, att kvaliteten sjunker. Alltså, och det är det jag menar, att andra domare kanske också kan skapa det skådespelet. Att jag gjorde ett misstag men jag måste balansera mig nu. Har det någon form av påverkan? Vad tänker ni där? Det tror jag absolut. Men det är alltså, det finns ju, ja, men som Julia säger, bra och dåliga domare. Det finns bra och dåliga fotbollsspelare också, alltså, så utan dem hade vi inte kunnat spela för det första. Men jag de är ju lite av sitt egna lag med, så de jobbar väl också på lite liknande sätt som man gör som lag liksom. Och sen så vet jag att man ibland reagerar på ett sätt som man inte bör, tycker jag, för alla är ju där av en anledning, och det är att vi ska kunna spela en match på så pass bra sätt som möjligt. Och då sen blir det också större om en domare gör ett fel beslut mot mitt lag och vi släpper in ett mål på grund av det, så är det klart att det blir bara påverkan på det. Men återigen, vi hade inte kunnat spela fotbollsmatcher om vi inte hade haft domare. Så, och de är mänskliga de också. Så man blir lite less på ibland när man läser att man klagar på domarna hit och dit. Jag tror inte de går ut och gör saker med flit. Det är nästan säker på. Det var en tränare en gång som samlade sitt lag 14 års ålder och sa att för de gnällde mycket på domaren, och den här tränaren ville att de skulle fokusera på sitt spel istället. Det vill säga, ju mer ni fokuserar på domaren så glömmer ni vad ni ska göra. Och samlade laget och sa att tänk om det var så här, att varje misstag ni gjorde
så började domaren att klaga på det. Varje felpass, varje liksom missad dribbling, varje gång ni snubblar till, så började domaren att bara, vad dålig du är, vad dålig du är. Så att, och då blev de började ju tänka där att domaren är ganska uthängd, för misstagen blir så tydliga, precis som om man gör ett självmål eller inte. Och det här var vi ju inne på, att många misstag man gör kanske inte syns under 90 minuter, men domarens blir avgörande, och då har man ett beteende där som kan vara ganska respektlöst, fast det är som ni säger, domaren är ute efter samma sak, den vill göra ett bra jobb, och det vill alla spelare också. Men det blir en väldigt tuff påfrestning, så här kanske man kan ju liksom gå in i sig själv och fundera över hur det hade känts att få varje misstag så bedömt som domare får. Har ni någon tanke om det knepet från tränaren? Ja, det måste man ändå säga att domare, de är nog ganska starka mentalt, för det, när de gör ett bra jobb, då är det är ju när de inte syns, om man säger så. Ja, det syns ju alla misstag de gör, så att men jag tror som du säger så domare gör också misstag som alla vi andra, och sen tror jag att man kan ha lite förståelse för att man reagerar eftersom man älskar fotboll och man liksom lever sig in i matchen, så blir man ju lite men det viktigaste är att man liksom är lugn och den, liksom, att man inte går över gränsen, såklart, att man håller en respektfull balans. Kan man jämföra det på samma sak där? Att säga att man gör ett misstag eller en lagkamrat gör ett misstag. Först kanske det blir en reaktion, men sen behöver man sansa sig och stötta varandra. Att det kan vara samma sak när man börjar fokusera på domaren för mycket, så kan det också liksom avleda skallen på det man ska göra. Ja, gud ja. Nej, det var ett bra exempel. Det där, du spar väldigt mycket energi till att kunna släppa beslut tidigare. Så nej, jättebra exempel faktiskt. Och vi är på väg att avsluta snart, men det finns ju undersökningar från arbetsplatser där man har tittat på hur man är på jobbet mot varandra, och vi pratar högpresterande företag, och då har man sett att de företag som prioriterar att man får lite mer eget ansvar, det finns ett trevligt fikarum, alltså man skapar olika platser där man kan få lite återkoppling, där man kan gå iväg och prata antingen ostört eller med en arbetskollega, och där chefen inte skäller, utan där chefen på något sätt skjuter över ansvar på medarbetarna och liksom låter dem ta ansvar för sina egna misstag istället för att man straffar dem, så pratar man om hur kan vi göra det bättre nästa gång. Det finns forskning som säger att de företagen som har den positiva miljön, de har liksom 80% bättre kapacitet, och de som har en negativ miljö där man alltid kritiserar, skyller på varandra och där chefen är arg och skäller, De förlorar många, många miljoner, arbetare mår dåligt, de får flera sjukskrivningar. Kan man jämföra det här med sporten också, tror ni? Alltså att bygga upp en positiv kultur. Och det är så tydligt i den här forskningen liksom. Ja, men det tror jag absolut. Och jag tror särskilt, man kan dra den parallellen som du sa om ansvar. För jag tror att alla människor växer med ansvar. Och det är viktigt att man ger varje spelare förtroende och ansvar, och att man liksom känner att tränaren litar på en, att det här klarar du av, och att man får känna och höra det liksom, att gå ut och kör nu, jag vet att du är bra på det här och jag litar på dig liksom, att man känner det ansvaret, så tror jag man presterar bättre. Och det heter ju tugget i omklädningsrummet, och vi har inte pratat så mycket om omklädningsrum, men i omklädningsrummet så är det såklart att hur man beter sig mot varandra där inne, hur man pratar där emellan halvlekarna, innan halvleken, efter halvleken, att det blir på något sätt, det är där man binder ihop hur man mår och sådär. Tror ni att ett lag skulle kunna få bra effekt av att faktiskt styra samtalen lite mer tillsammans? Alltså
Här ska vi kunna prata med varandra om vilken typ av feedback vi vill ha. Och att man liksom skapar utrymme för de här samtalen som vi har haft idag. Tror ni att liksom lag skulle vinna på att skapa sådana tillfällen där man faktiskt bara ja, men pratar, antingen i små grupper med varandra eller hela laget? Tror ni att det skulle vara en bra idé? Man, liksom för... man gör ju, man, vi har haft några sådana där man sitter och pratar i grupp om senaste matchen. Liksom. Och, och jag tror, eller jag personligen känner att när man pratar om saker och man använder sina egna ord och det kommer från sin mun så lär man sig. Och så även bara genom att vi pratat om det vi har gjort idag så är det saker jag inte har tänkt på som kommer upp på grund av att du börjar någonstans. Och det är ju många som säger att prata är bland det bästa du kan göra, och det får man ju facit på rätt väldigt mycket, och därför tror jag på också det där i grupp och i omklädningsrum som du säger, innan, efter, hur pratar vi på träning, alltså. Du är en elit. Om du ska vara en elitidrottare så ska du ju vara det 24 timmar om dygnet. Och det ingår ju även där också. En typ av professionalism. Så därför så. Jag tror inte det kan bli för mycket och sånt. Och man vet ju att många tränare vill gärna att man ska ha diskussioner med varandra. Och varför vill de det? För att vi ska liksom utveckla varandra. Det är där vi landar igen. Att vi ska bli bättre och vi ska utveckla varandra. Jag tror man kan göra det lite mer som det där exemplet med företaget. Det tror jag absolut. Och Julia, vad tänker du där? Det blir liksom slutord. Ja, nej, men jag håller med. Jag tror aldrig man kan prata för mycket, utan allting som hjälper varann att förstå varann mer på planen eller utanför planen för den delen också är ju bra, och det gör man oftast genom att prata med tränaren eller med sina lagkamrater, till exempel vilken yta man vill ha bollen på, eller ja, bara liksom att man försöker connecta med sina lagkamrater och ledarna. Det tror jag är utvecklande. Jättetack. Jag är helt övertygad om att alla som har lyssnat har fått med sig väldigt mycket bra tankar. Allt från rösten i huvudet, att bestämma sig för att bli modig, till att det här med att kämpa för sina lagkamrater, det vill säga om någon slår en felpassning så jagar jag tillbaka den bollen, för att den känslan är ovärderlig, det vill säga de små detaljerna i kampen, till hur man fungerar för att stötta och peppa varandra, hur viktigt det är, och då till slut här att vi landar i att samtalen faktiskt har en kanske en lika viktig effekt som att stå och nöta spelförståelse, passningar och anfall, att liksom samtalet är ett kit och en dimension som behövs i varje lag då. Och hur vi behandlar nya som kommer in och hur vi tar hand om oss själva, den inre rösten. Så att jag känner som dig vad du sa då, David, jag lär mig massor också av ett sånt här samtal, så jag hoppas att det kan bli fler i framtiden, och jag är glad att Hampus och Semir bjöd in mig. Jag fick vara med om det här, träffa er. Så stort tack för det. Har ni några slutord till som ni vill skicka med spelarna som lyssnar? Nej, det är kul att få dela med sig, och kul att många vill lyssna. Så det är bara roligt. Ja, jag känner samma. Jättekul, och tack alla som var med och lyssnade. Grymt. Hampus, välkommen in i matchen. Tack så mycket. Ja, men då bryter jag in och tänker att jag bara ska knyta ihop säcken det sista här. Vi började ju det här digitala paketet. Vi har haft totalt 4 föreläsningar. Och när vi började så var det ju ganska mörkt. Vi hade ju inte så mycket aktivitet och så. Och nu efter de här 4 jättespännande föreläsningarna som vi har haft så ser det ju faktiskt ljusare ut. Det börjar ju öppna upp. Vi börjar kunna ses igen. Vi börjar kunna spela fotboll. Så vi går ju mot ljusare tider. Jag vill säga ett stort tack till Love som har ställt upp och styrt upp den här föreläsningen som ni har lyssnat på idag. Och ett jättestort tack till David och Julia givetvis. Alla ni deltagare som nu har varit med här och sitter och lyssnar, ni kommer få en utvärdering. Åtminstone ni som är från Värmland kommer få en utvärdering skickad till er från mig. Och då sätter jag också lite press på Semir att han också kommer behöva skicka ut en utvärdering till alla er i Södermanland också. Vi har en liten fråga, vi kanske hinner den, för vi har en halv minut kvar. Då ska vi se, är det samma sak utomlands?
när det gäller kritik, positiv kritik som det är i Sverige. Ni har varit inne lite på det. Julia, ska du bara en kort summering där? Det är inte riktigt samma. Jag tycker att i Sverige så är det lite mer, vi är inte riktigt lika direkta, vi är lite snällare och vi är inte riktigt lika kritiska. Vi är lite mer snälla liksom och kämpa på bra liksom, bra försök. Medans här där jag är nu så är det lite mer rakt och liksom man pekar med handen och gör så här istället, och man får liksom mer, man får liksom mer direkt kritik, så skulle jag säga. Så det är lite skillnad. Och David då, hur är det Kina kontra Sverige? Nej, jag håller det som Julia säger. Det ska vara skillnad eftersom det är olika länder och man har sin olika stil. Så det är bra att det inte är samma överallt, för det hade varit väldigt tråkigt tror jag, och inte så utvecklande. Så det är olika. Hej då. Ha det bra. Tack och hej då. Ha det bra. Hej då. Hej då. Hej då.